Tjena allesammans, varmt välkomna hit. Det här är lucka nummer 20. Vi närmar oss julafton och idag så tänkte vi göra en utmaning som kallas för Fear Pong. Det innebär alltså att vi ska kasta pingisbollar i motståndares muggar. Varje mugg som ni kanske ser har en siffra på sig och alla de muggarna och de siffrorna representerar en dryck. Och där vi kan väl säga att 8 stycken är ganska äckliga. Hemska, rent ut sagt. Hemska. Och 2 stycken som är väldigt bra. Det är nämligen Coca-Cola och Fanta. Så att det kan ju bli bra. Så vi ska kasta varsin boll på motståndarna. Vi har ynglingarna här på den här sidan. Och så har vi då gamlingarna på den här sidan. Som ska mötas i en rafflande duell här nu i någonting vi kallar för Fear Pong. Hur känns det för er? Alltså, de drickorna. Vi provade att lukta på en eller två nu och man blir ju nervös. Det finns en chans att det blir en och annan spöja. Ja, det kanske. Finns det verkligen. Jag tror inte det. Ja, det. Men vi får se. Men ni kommer få följa med oss och så kommer ni få reda på vad det är för någonting vi ska dricka. Vi kommer visa upp det när det blir dags för det. Men vi ska sätta igång så att vi gör oss redo. Och jag tänker sten, sax, påse mellan Melissa och Nathalie, vilka som får börja kasta. Sten, sax, påse. Yes! Riktigt. Riktigt. Jag skulle inte, men... Ja, den kan låta mig kvar. Jaha. Vart var jag? Jag har redan två. Jaha. Jag skulle veta det. Oj. Lite nervös nu, Arvid. Jag är väldigt nervös. Yeah. Jag vet, det är ni som börjar kasta nu. Det finns ju chans att vi får en direkt. Ja. Ska du börja? Okej. Kör du så. Det är ingen som har gjort sånt här. Ja, men ja! Kom igen nu, Danne. Kör, du ska börja dyka. Jag börjar dyka. Så ja, precis. Vi kommer köra varannan så att det är en av motståndarna som kommer att dricka. Ska vi dricka detta? Nej. Och ettan är då sweet chili sås. Som Arvid ska få dricka. Ja, det kan du göra. Det kan vi som ska ställa det här också i mitten och dricka. Okej, så det här har vi då sweet chili såsen från Santa Maria. Som är, alltså jag tror det är en ganska god sås om jag ska vara ärlig, men det är kanske inget man hade behövt dricka. Självmant och bara såsen. Fast det var ändå en snäll. Nej, nej, nej. Och vi kan då förtydliga att detta är nu den snällaste. Av de andra. Så de andra är väldigt hemska de också. Men nu då? Oj, gud vad gott. Ja. Ja, det är vatten kan du dricka. Shit, armbågen. Det är nog bakåt kan jag säga. Grillolja. Det är ju ändå grillolja. Nej, det vet jag. Alltså, jag vet inte riktigt hur den ligger. Men, jo, den är svingjord. Den är svingig. Ja. Daniel och jag levererar hittills. Ja. Då har vi alltså Santa Marias grillolja. Det ser ju helt klumpigt ut. Det här är... Det. Och olja du har tagit är skitäcklig. Vi har bara videokamera på hur man gör det också. Nej! Oh, nej, det är... Sonja! Kom igen, Melissa! Melissa! Oj, oj, oj! Soja, soja! Ingen fara!
Det är sånt man har på i asiatisk japansk soja, det är faktiskt skit mycket också, det är inte. Men jag dricker inte upp alltså helhet. Man tar bara en klump. Ta en klump. Du får ju vända dig, du får ju vända dig. Visa din ansiktshöger. Ställ dig lite mer i mitten här. Ska vi se? Så ja. Jag glömde det. Så ja. En klump. Ja, en stor klump. Ja, det var en liten. Kom igen. Det är ja. Så, ja, så. Ja. Nu har vi haft tre körkningar. Alltså. Det var uppstånd. Jag undrar igen. Det är om jag ska sätta mig och sätta upp. Nej, just det. Där är de äckliga kvar. Och så är det ingen där i mitten. Nej. Det är därför du ska sätta på det. Hör vad man. Det är så nära ju. Jag vet hur nära som helst. Ja, man först. Hel. Det var nära faktiskt. Ta det. Nej. Trickshot! Nej. Det är bara såhär. Det var bara det pitch på oss. Ja. Åh, hallå! Jag kör det. Så jag skämmer ut mitt namn. Åh, det är så nära! Jag är så nära. Alltså det är ju inte så att du kan se. Du var försiktig att han började med över. Nej, sluta! Det var det jag var nu där vattnet. Nej. Det var på kanten. Nej, det var sexan. Vad är det? Smörgåsskoka! Ja. Nej, då ska jag dricka smörgåsskoka från Felix. Det är inte spar här. Det är själva spart då, ja. Ja, alltså det finns ju betydligt värre. Ja, men exakt, det är det jag menar. Det är ju inte farligt. Men det är rätt starkt att bara dricka det så. Jajamän, det är den snällaste. Jag tror det är den snällaste. Det har sagt på de här påsen. Nej, jag har sagt att de är några av de snälla. Det är helt okej. Nej! Jadå! Killolja. Vad så nära löksoppan. Kaffesup i det. Ja, det är det jag menar. Och konsistensen är ingen vidare. Den är len. Nej, tänk att den är längre. Nej, det är så tjock och så ser det ut. Ta inte den igen! Alltså vad gör du? Nej! Jag är ju en väldigt dålig förlorare också. Vilken var det? Nej! Jag har min tid. Åh, det är så nära! Nej! Hur kan inte det gå in? Det är helt otroligt. Det måste lägga. Skit! Hallå! Aj! Fast, om ska vi säga det? Den är ändå så rätt snäll. Nej, den är inte fin. Vi vet ju inte hur stark denna såsen är. Vi vet faktiskt inte hur stark den är. Men det här är ju då tatt stark sås. Så det står ju på etiketten att det ska vara stark sås. Och här är grejen att vi har ju bara fått upp droppar av det här. Så att vi ska dra med fingret. Funkar det? Ja. Det är nog 2-3 droppar. Nej, men det är bra. Det är bra. Den kan inte se stark. Då får du ta lite till. Den var rätt hög. Den är helt okej. Men den är... olja. Ja, faktiskt. Alltså min hund är helt oljig nu. Alltså jag kan ta en sån till. Det är ingen fara. Okej, det var inte så oljig.
Det är ostkaka. Det måste man göra. Nej! Ja, men det är ändå en... Åh! Ni siktar på nian! Alltså, det är ju så nära! Ja, det är så nära! Ja, jag vet. Ja. Ta ner nu. Och så är det jag! Jag vet inte! Jag fick den äckligaste! Det här kan vara den äckligaste, det vet inte. Vi har inte hällt upp den här. Inga säger det luktar fis. Det är inte bara det. Öppna inte lite nära mig. Håll den där borta. Nej, sluta! Här har vi. Torexta polski. Finish. Ja, tar vi lokala. Alltså... Åh, jag känner mig lite grejer! Ta bort den! Ta bort den! Jag vill inte! Jag ser dig! Ta bort den! Alltså, jag... Det tar emot! Ja, men kan du sätta bort flaskan? Vad? Åh, mamma luktar i det! Vänta, vi tar papppåsen! Ni valde den. Ja. Kom igen nu! Det var mini! Nu gick jag från att jag var väldigt ledsen av att de började sticka. Alltså, det luktar... Det luktar så mycket fis. Så att... Jag tror inte den är så farlig som den faktiskt ser ut. Men den här, det här är då guava juice. Och konsistensen ser horribel ut. Och jag kan säga botten ser också väldigt fruktansvärt ut. Men grejen är att det luktar faktiskt ganska gott. Smakar gott också. Det gör det faktiskt. Den är god. Den är väldigt god. Mums, Filipabba! Du är snäll med dem. Och vad hände då? Okej, vi kan då sammanfatta sen. Det senaste kastet så träffade både Daniel och Nathalie. Ja, sluta! Bort! Sluta, förstör inte! I det senaste
Men Lisa fick dricka gravaljusen. Det kan redan ha gjort, men det kanske inte finns med på film. Och jag fick ta nummer 9. Sån här. Löksoppan. Eller fisk. Och om man då inte fick med min reaktion när ni satte nian, så är det ju ganska illa. Nej, jag hoppas att jag kommer med. Så jag har ju stått här med panik i 5 minuter. Och det lyftar ju ut fis. Alltså det är allt man kan säga. Det lyftar, det är det vidare för någon som har lyftat på. Illekoppar. Så vi har då även fram påsen. Fall ifall det händer något akut. Ja, vad gud. Åh, vi slutar. Du tog ju inget i munnen. Du fick inget i munnen. Om. Nathalie! Nathalie! Om. Nej! Nathalie! Kom igen, träffa samma. Nej! Jabba, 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 jabba! Okej, vad var det du fick ta den? Soja, tack! Ja, jag hatar soja. Speciellt. Jag hatar soja. Nej, inget vatten. Vi pussar här. Vad har du? Vad gör du? Vi har inte mycket vatten. Åh, fy! Jag sa det. Jag fick inte något i munnen ens. Skojar du? Jag tror det är ett klubb för det där. Det vet jag inte. Nej, det smakar salt och äckligt. Kör. Nu är det då 3 lika. Ni har 10, vi har 3 till. Så. Spred ut. Nej, men det kan ju vi inte göra. Nej! Men alltså, vi fick ju det på oss. Alltså, vi kan inte ta läsken än. Ah! Ja, ah! Attans, bananer. Akta. Böggen! Men vad är det? Jag ska inte psyka mitt eget. Åh, det är så nära! Träffa inte läsken. Nej, jag får inte läsk. Om vi lyckas få upp båda läsken, jag får den starkaste hos oss. Det är sjukt. Too long. That's what she said. Den är schysst. Kola. Det är min. Jag inte psyka mig. Men jag inte psyka mig. Okej, nästa gång tar jag det till Dexter-level. Nej, kola, det blir jag. Jag fick Coca-Cola. Det blev ändå gott. Han kokar på 10. Nej. Alltså, Daniel, bete dig. Nej, jag tror nog. Ja, det är lurig här. Oj. Hoppsan, Kerstin. Det är du. Det är jag, Fanta Exotic. Fint. Har du träffat en eller två? Nej. Då tar vi en av de godaste faktiskt. Fanta Exotic. Du har inte träffat en. Tack så mycket, Arvin. Arvin, det är det snällaste du har gjort under din praktik. Skit, du tog både burken och det som var allt. Vad gammal du hade prankat den. Det är riktigt så. Det är riktigt så. Men jag var till rummet hela tiden sådär. Åh, oh, hur jävla bra! Men Lisa, tack till oss! Det är faktiskt riktigt fint att de båda fattar vad kolan kom.
Ja, det är det. Jag har använder fingret. Du tar det fingret ändå. Nej, det är fingret. Har du en sån här? Ja, det går bra. Kör. Kör. Det är inte så farligt. Det är inte så farligt. Match point! Jingle bells, roll! Det kommer aldrig sätta så det är hur lugnt som helst. Fast att ni kan också vinna nu. Ja, nu sätter ni båda en. Kom igen nu, Danne. Ja, nu sätter jag upp. Ja! Alltså, är min favoritdricka. Är det? Ja, jag lever om Skål. Tar hela boken med en samma gång, ja. Oj, vad gött. Väldigt mysigt. Det är skit att ni har bara läskar. Ja. Det är faktiskt inte. Först säger ni, har citron. Ni har citron, det är Nathalie som ska ta det. Det är viktigt, Arvid! Nu sitter den, Nathalie. Ja. Nu tar vi den. Ja. Nu sitter den. Sluta, vi måste vinna. Ja. Nu sitter den. Ja, kom igen. Sätt den nu. Ni såg ju vilka som vann den här rafflande utmaningen med lite gnutta tur och en hel del skicklighet. Och en hel del fusk. Fusk? Från din sida, ja. Så att, hoppas att ni tyckte om det här, den här utmaningen. Kommentera gärna nedan om vilka ni tyckte var bäst. Ni vet ju vilka ni ska rösta på. Och så ses vi igen imorgon, då är det lucka nummer 21 som står på tur. Så ha det gott där hemma, så ses vi imorgon.